Kanske vill du lura läsaren i en viss riktning. Då ska du göra en skenmanöver. Och det ska vi prata om i dagens avsnitt. Så häng med! Om ett par, en man och en kvinna, sitter på en restaurang. Kvinnan är huvudpersonen och kvinnan är lite rädd för mannen. Och det är det som friktionen i scenen ska handla om. Då kan du sätta ett MC-gäng vid bordet intill. För då kommer läsaren antagligen tro att faran ligger där. Det är MC-gänget vi ska se upp för. Det här som jag gjort i scenen innan är en skenmanöver. Det vill säga vi har lockat läsaren i en viss riktning och sen så tar vi berättelsen i en annan riktning. Det finns många olika uttryck, många olika metaforer för det här med skenmanöver, bland annat red herring. Men jag tycker det är bättre att kalla det för vad det är, nämligen en skenmanöver. Någonting vi gör som egentligen inte har med storyn att göra, men som skapar en vändpunkt och som skapar lager i berättelsen. Du kan ju faktiskt jobba så här redan från början, nämligen att introducera två personer som verkar vara på flykt, verkar göra någonting spännande och sen omkommer de i en bilolycka. Och det visar sig att nej, de var inte huvudpersonerna alls, inte någon av dem, utan det är den som släktingen som är här efter och som sörjer de här två och som utreder den där bilolyckan. Men du måste ju tänka lite när det gäller de här skenmanövrarna att du inte lurar läsaren så att läsaren blir besviken. Om det är så att läsaren känner att ja, men det där MC-gänget var mycket mer spännande än de här två personerna som sitter och äter mat på restaurangen. Då finns det en fara. På samma sätt finns det en fara om läsaren känner att det här paret som omkommer i bilolyckan, ja, men den storyn var jättebra, men den här andra, vad är det för någonting? Nu ska du få göra en övning så att du själv får testa det här. Romanen ska handla om en person som fuskar på ett prov och blir påkommen och sen vilka effekter det här får. Se till att något annat händer, en skenmanöver i klassrummet som leder läsaren i en helt annan riktning. Ja, så att läsaren tror att ja, men det är den här skenmanövern som är berättelsens kärna. Då har du lärt dig lite mer om skenmanövrar. Och jag lovar, du kommer få användning för det. Lycka till med romanen!